Den perfekta greenen. Kronan på verket för varje bana. Det är den alla golfspelare kommer ihåg. Det är den varje golfbana strävar efter. Och det är den som Toro har i tankarna. Varenda dag. Jag vill inte hävda att någon del av en golfbana är oviktig, men det är greenerna som folk pratar om när de lämnar banan. Greenerna är i princip lite av helig mark. Om det finns någon del man verkligen vill få till helt perfekt, så är det greenen. Tiderna har förändrats och tillvägagångssätten har växlat under åren. Vi klipper mycket lägre nu än tidigare. Det är mycket viktigare hur bollen rullar. Bollens snabbhet och ärlighet när den rullar är annorlunda än tidigare. Personalen har förändrats. Med Greenklippan arbetar vi kontinuerligt med innovationer. I det här fallet har vi antagit ett nytt perspektiv på den nya manuella Greenklipparen som vi utvecklar. Vi har samlat in mängder med detaljerad information. Kundernas olika perspektiv hjälper oss verkligen att driva på innovationen. Vi har fokuserat på att prata med arbetsledare och observerat greenskötarna. Hur utför de egentligen sina uppgifter? Och underhållsteknikerna? Vad gör de egentligen efter att produkten har använts färdigt för dagen? Och hur underhåller de det? Ju mer förståelse vi fick för detta, desto bättre kunde vi utveckla nästa produktgeneration. Vår teknikavdelning gjorde väldigt bra ifrån sig när de kombinerade alla dessa egenskaper i en enda produkt. Vårt mål var att maskinen skulle kännas lättare för operatören, men ändå gå väldigt rent. När man kommer till greenen och vänder känns den mycket lättare och är så mycket enklare att hantera. En av de stora fördelarna med den här produkten är faktiskt det utdragbara styrhandtaget. Operatören kan enkelt justera det för att få rätt höjd. Det gör stor skillnad att få handtaget i rätt position eftersom man då inte böjer sig fel ergonomiskt. Man anstränger sig inte i fel position. Allt detta kombineras för ett bättre klippresultat. Vi tittade noga på en smörjfri lösning och försökte få bort alla remjusteringar. Vi bestämde oss för att satsa på en kugghjulstransmission och förväntade oss att den håller hela maskinens livslängd. Det är så många egenskaper som gör detta till en suverän produkt som kunderna verkligen kommer att vara nöjda med. Konceptet med perfekt balans är i själva verket balansen mellan själva maskinen och operatören. När operatören kan arbeta ergonomiskt rätt får arbetsledaren, golfbanan och spelarna utmärkt klippresultat.